Ja, nu tänker jag så här att många har ju bil och släp. Och då kom skatan. Och då ska jag visa hur man backar med släp. Först måste man ha bilnycklar. En bil. Och ett släp. Den här är en Auckland från 76. Det behöver det inte vara. Nu går vi till bilen. Och nu ska vi alltså parkeras. Där är släpet. Vi ska in mellan Volvon och Chevroletten. Dit. Så. Så. Trampar man ner kopplingen, sa de på körskolan. Och så startar man. Och så är man backen i. Och sen vrider man. Nisse, kan du backa släpet? Så gör man.